Okej. Ett, två, tre. Skurna. Det var nog ner, upp, ner. Vi behöver inte fortsätta. Det var nog det bästa synkron. Ner, upp, ner. Tja. Vi ska köra spelbil. vänta. Please, börja om. Tja! Börja om. Du förstör allt i mitt liv. Tja! Välkomna tillbaka till ett spel som ni kanske har sett. Vi har kanske kört det, jag kommer faktiskt inte ihåg. Tack så mycket, så kommer jag med det. Det var ganska kul. Jag tror att jag heter Elias Sugrör. Valsen heter... Jag heter Elliot Lightning McQueen. Och det är jag som är Anton Speed Racer. Okej, men ge mig chipsen först. Nej. Vet du hur mycket är kvar? Det är så här mycket kvar. Kolla på Game Rush hur mycket är kvar. Du förtjänar det där när vi har kört ett spel. What the fuck, det är slut. Såg du inte på Game Rush? Ja, såg du inte på Game Rush. Spela på Game Rush. Okej, tja, välkomna tillbaka. Hej. Yo. Sup. 5 timmar. He has really asked me. Om du får ett mamma. Ah! Cool. Sparka med kuken. Yeah. Cool, cool. Kul om någon av oss. Det var det förra avsnittet. Du bara, gul bil. Gul bil. Det kommer vara vi nu när Elias kör varje gång. Gul bil. Gul bil, fast du måste vinka av mig varje gång. Ja, yeah, okej, okay, nu kör vi. Yeah, so nej, inte den där. Vart är containern? Vänta, på riktigt. Här, du giver punchen hela DeLorean. Alltså, du är en så jävla nörd. Det är helt sjukt alltså. Spela upp klippet. Alltså, jag trodde jag var mest nörd. When the moon hits your pie like a studsboll. Fuck me. Jag behöver en boost. Jag gjorde en Paul Walker. Nej, sorry. Jag gjorde en Paul... Varsågod, regissören. Det är du som... Aj! Hur många videos ska jag göra? Alla! Sluta stöna! Vem kör gul bil? Jag trodde jag låg tvåan, men det var bara två lap. Jag fick alla medaljer! Nu måste någon komma bara etta. Fitt! Kom ettan i ettan. Det är lugnt, jag ligger 14 där, kommer. Jag ligger 11. Ja. Alltså, kan jag sluta putta på Audin framför mig? Fan! Jag kom trea! Jag trodde ni låg typ skitlångt före mig! När han sa jag ligger 14, jag ligger 11, då låg du femma. Jag trodde jag låg sist av oss! Men vänta! Du kom inte etta. Så då måste du shotta! Friendblocker, du får inte köra in i mig hela tiden. Kolla! Nej, rear end, du får stå på kuken i röven på honom. Oh my god! Och en fuel! Det är därför du bara dum! Ja, men gå in på Statoil. Ja, gå in hos grannen. Kan jag få en kopp bensin? Jag ska baka. Yes, bil. Jag ska baka bil. Kan jag få en decilit bensin? En decilit. Körde vi Mario Kart-regare? Nej, vänta. Vad säger som att vi inte nämner det? Och vi bara spelar för att det är kul. Nej, så du dricker inget för att det är kul. Jag dricker en halv för att det är kul. Och jag dricker en hel för att det är kul. Nej, jag tycker inte att det är kul att dricka en hel. Okej, det här var övning. Det här var övning. Japp. Det vill Elias höra på varenda jävla bana. Ja, det är också kul. Va? Spel upp när jag sa att det är kul. Ja, det är också kul. Ah, fuck. Nu ligger jag sist. Welcome to the East Coast, get the snow! I hope you made it. You're stuck in the airport somewhere. Åh, jag ska där! Nej! Fuck you, Rowdy! Rowdy Ra 4! Kolla, är det vänster efter den här? Nej, just det. Fucking skitspel. Fan. Nej! Använd boost och 3 styckna! Var det därför du kom nian? Fucking jag låg sist från i hela rundan och sen kom jag fatt skit... Jag kände skitbra. Ja, 20 ner faktiskt. Nice! Vet du hur man verkar att jag vinner? Jag säger ingenting. Yeah. Eller när du fuskar, då säger du ingenting heller. Ja, men vänta. Byt bana. En hel shot. Ja, men ja, nu börjar vi shot. Här är regna.
Yep. Mario Kart. Big cum on the beat. Opel! Där är den! Åh, Opel! Yeah, it's pretty good. Den är skitbra! Jävla skit! Ja, men jag kör den i self-drunks. Yeah! Välkommen till mig. Jag klarar den själv. Jag kör själv. Och så sitter jag och skrattar och så bara, okej, jag tar om det. Där! Nej. Halva ettan! Just det! Alla i ettan. Ah! Yeah, fuck you. Allan hettan går... Allan hettan går på plankan som jävla pirat baby. Pirat baby! Akta, rosa bil. Känns som fyllo. Jag är rosa bil. Ja, smaksar du rosa bil. Smaksar du mystisk rosa bil. Mystisk rosa. Fyllo, äckel, rosa bil. Fyllo, äckel, pilla. Nej, den är blå. Pilla rövhål. Men jag... Such bullshit! Hey, jag kom sist. Such bullshit! Jag älskar att man bumpar på det. That's a bullshit! Ja, ah, Elias kom först igen. Varför hette inte Die Hard 2 Die Harder? Nej, för trean heter Die Hardest. Okej, trean heter så, fyran heter Die Hard or Die Trying. Yeah. Och femman heter Die. Yeah, just die. Please. Sexen är please die. Ja, John McClane dies. Yeah. Sjuan är please die. Ja, åttan är fuck a spoiler. He dies again. Och du kör en Audi retard. Ey, jag vill boost! Möger! Fuck you! Just det, you are a mom gay. Varsågod, Rickard. Vart är fuel? Det finns det fuel? Ja, det finns till vänster. Men det finns väl inget? Det finns väl inget? What the fuck? Alltså, jag var support i det här spelet, jag använde movement speed boost. Jag bara, kan du inte kan du inte kan jag kommer äta. Jag tror att han är lite debarn. Lite debarn. Om du ringer mig så tänker jag säga det är skattelöst. Det är skattelöst. Jag är skattelöst. Jag ringer frågan. Alltså, hur såg skatten ut? Är du skattelöst? Har du löst det där med skatten? Ja, skattelöst. Ja, det är skattelöst. Vad bra. Det är stämpen. Ja, jag trodde han bara stängde boken. Nej, han stängde stämpen. Löst. Det kunde vara, är skattelöst? Ja, skattelöst, okej! Okej, på den här då, skattelöst! Okej! Snälla, ha inte med den där biten. Okej, väldigt tyst. Ska du hämta papper eller? Det finns papper på bordet! Men hämta papper på bordet papper då! Papper pins på bordet! Och chips! Har du ingen har sett det här för? Visa världen hur du öppnar två samtidigt i det. Hej! Två samtidigt! Klipp det! Oh my god! Jag gjorde det! Hur öppnar du båda samtidigt? Du vet att man har rakat sig. Och så, så man kuttar sig, man tar en bit papper. Raka ner. Ta en till, sen kör vi. Ta en till, sen kör vi. Skitbra. Spela upp när Anton spiller på Elliot. Wow, det är mest att det... Varför ligger jag sist? Nej, gul! Ja. Du är så jävla äcklig. Vet du vad en hanrej är? Det är en big pimp som suger... Fan. Suger kuk. Ja, suger kuk är dåligt. Om man inte ska suga kuk, varför är det så gott? Om jag kör in i målet så vinner jag. Men jag kommer ändå inte vinna. Jag är med Nitro. Hey Nitro, you wanna go bowling? For the last time, Roman, I don't want to go fucking bowling! I alla fall, vi har Maxi. Ja, dunk, dunk. Yeah. Spel upp. Yeah. Nej, jag ger mig vi låter knappt upp Brasilien. Åh, kom till Brasilien! Spela upp när fucking... Nej, spela upp när Ted Cruz skriker Brasil. What? Boo. Jag fick också den. Och det är Easter Island! Och Easter Egg Island! Det är Easter Egg Island. Fan, Among Us. Nej, Anton! Among Us! Vi måste vinna tillsammans! Among Us Pog!
Hur fan kommer du föra mig? Jag använder sabotage. Jag har en snabbare bil. Det har jag inte. Men jag har en snabbare bil. Jag tänker på Porsche. Det har jag inte. Men jag har en snabbare bil. Det har jag inte. Men jag har en snabbare bil. Alltså, fuck det här 50-talet, right? Yeah, right? 50-talet är faktiskt röd. Ja då! Natte Jaros! Tre eller bättre! Elias! Du varsågod! Jag har fjol! Varsågod där! Jag har klarat fjol! Tack! Rio! Okej, vi var 3-4-5. Så är Rio? Det är en 3-4-5 high five! Dröva! Sämsa. Det här var väldigt spontant. High five i chipset, jag tror. Jesper någonsin efter att ha vaknat. Yeah. Jag gör aldrig det. Jag tror aldrig jag Jesper efter jag vaknat. Va? Anton! Jag Jesper flera timmar efter jag vaknat. Men då har du ju Jesper efter att ha vaknat, din fucking idiot. Du kan säga de bokstaven allting. Yeah. Jag tror aldrig jag har gjort det efter jag gjort det. Men har du gjort det någon gång? Ja, yeah. Då har du gjort det efter jag gjort det. Du bokstaven dum i huvudet. When the nitro hits your car and you boost like a farmer. Car. Fuck a meme. That's a boosty. Undra om grannarna kommer... Aj, laga. De har inte gjort det hittills. Vi måste komma och äta. Nej, vi kommer inte komma och äta. That's a boring. That's a mole. Guacamole. Åh, C45. Vi är alla lika dåliga. Stäng inte den, vi ska shotta det alltså. Eller ja, nu ska vi shotta. Säg nu det alltså. Boy, kolla! That was awesome. Okej, okay, inte tyst nu. Jag är på en häst. Ser ni mapen? Det är en fucking legit pentagon. Nice. Och Brasilien! Är vi i Brasilien? Och det är därför det är så tråkig bana. Yeah. Snyggt arsle, baby. Yeah. Jävlar, fet fitt. Jag kom först. Huvudsaken är att jag inte börjar shotta. Ja, yeah, och vi ligger sist. Jag ska inte ens dricka. Sorry. Jag vill inte ens dricka. Jaha. Där ska. Ja, yeah, spela upp klippet. Ska vi köra mer? Du älskar det här spelet, Elias. Det är ditt jävla fel. Du fick mest, Elias! Du fick så på trophy. Du fick alla coins och alla points. Brr, kolla banan, what the fuck? Men det är spelar Arlanda. Har du någonsin varit i Skorsland? Oh my bro! Men Anton, du ser ut som att du använder voice commands. Du bara, fuck! Banna Banna no. Vi är fan närvarande, fuck you Lila. Jackson. Rosa. I en rosa mystisk mugg. Ska jag dricka en till dig. Gamers jul CD. I en rosa mystisk mugg. Ska jag dricka hem till dig. Och så mellan låt Gamers jul. Haha, hej då Elias. Hej då Elias, en rysstisk mugg. Yes! I en rysstisk måsamugg. Fuck that shit. Rysstisk måsamugg. Sämsta. Vi fick ju för fan nästan. Vänta, Elias, high five va? Fast bara här så klipper vi in Anton och high five förut. Okej. Nice. Lycka till med det där. Så nu bara kolla på honom bara. Man bara. Alright bra, nej du sa det där precis på banan. Och vi behöver inte dricka. Alltså alla tar en shot. Ja, det var väl sista eller? Ja, yeah, alla tar en shot. Så alla tar Molinari. Yeah. Och sen kollar vi på Scott Pilgrim. Nej, alltså jag inte det här. Nej. Nej, vad du ska du för? Du ska ta 50-50. Nej, fy fan. 50-50. Det här är den bästa videon. Hostmedicin! Yes! Ja, eran, för det är fett äcklig. Jag har på riktigt hostmedicin om ni vill ha. Det är bra. Okay. Det är god. Vadå, Danik? Du
var du som sa det. Ja, bokstavligen schizofreni. Bokstavligen fem personligheter. Aha, och fem i sju. Fem i sju. Ja, vet jag har en Intel... Ja, nej, jag tänkte dra en lämpe! En 9 IQ-processor. Core IQ-processor. Intel. Ja, det där var ett spel. Jag har sett det förr, men det var jättemycket roligare den här gången. Hej då. Det var några gånger, hej då. Adiosos. Och äntligen är vi lediga. Åh, vad skönt, nu börjar du dricka.